att han gick ut på kubben och startade. Premiär. Bombardemang. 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 Jag har aldrig handkappat den. Har du snabbt med? Ja. Jag sätter på den. Vänta lite. Okej. Hur går det han? Hur känns den, Christer? Känns bra. Det känns bra. Vad sa du? Den svänger ju i alla fall. Var den kurva fint? Ja. Du är nöjd alltså med andra ord? Ja, det var. Härligt. Grattis, Christer. Den flög. Premiär. Tack, ja. När tog du ut ritningar till den här, Christer? Förra året någon gång. Det var innan jul. Ja, det var förra. Det var innan jul 2004, Christer. Var det? Ja. Landning på gång. Glömde fälla ut ställen. Hej, Christer! Kul! Thank you.
Jag kan. Christer, har du... Ja, släp. Har du släp? Ja, reklamsläp. Det verkar som att du boxerar bombmål. Ja, just det. Det är sån här... Det där ser ut som en boxerlina. För luftvärns... Så ni går inte gå för... Ja, det är väl långt borta. Trycka då. Okej. Okay. Tror inte du ska göra en tryckare. Ladda kanonerna, Arne! Har du laddat kanonerna? Oj, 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 oj. Ja, den är det så. Vilken tryckare, va? Släpp linan över fältet! Han fastnar i... Du får inte loss den om du drar nu heller. Nej. Det är väl bra att ha linan på. Det ser ut som du flyger målboxering. Ja. Nej, låt kanske tappa lite prestand. Jag tror nog det. Men tycks du gå ganska... Men det, om den har fastnat så kommer... Om du har den koken öppen när du är inför landningen... Så kanske den går av då. Jag tar träden nu. Åh! Woho! Det gick jättebra. Jättebra. Jag måste köpa en annan bokserkoppling tror jag. Åh, hej! Vad säger du, Christer? Åh, hej! Hel! Underbart! Det är extremtom på tändningen med som motorn stoppet akkurat i landningen. Oj! Vad är det som händer? Yes! Det var lite för sent att göra någonting. Landa då, hitta de 20 kriget. Ja, precis. Jo, det läste jag om. Ein Schade.